Carl Fredriks avgörande livsbeslut med Petter, orden efter omtalade bilderna i TV4. Carl Fredrik Gustafsson visar upp nya, hemliga 1930-talsvillan med kärleken Petter Källén i TV4. Nu meddelar trädgårdsprofilen att renoveringen är färdig. Jag tror man behöver miljöombyte, säger han till Nöjeslivet. Fyra onsdagar i rad är TV4:s efterlängtade trädgårdsprogram Carl Fredrik på Österlen tillbaka i rutan. Nu kan TV-tittarna se fram emot blomstrande tips och inspiration från trädgårdsmästaren Carl Fredrik Fluff Gustafsson och hans fästman Petter Källén. Carl Fredrik och Petter förlovade sig under strålande solsken en vacker vårdag på Gotland i april 2021. Paret har varit tillsammans sedan 2014 och planerar nu ett festligt bröllop i Italien nästa år. Tillsammans driver paret gården Eklaholm på Österlen. Carl Fredriks och Petters livsbeslut, nya hemliga hemmet. I den nya säsongen av programmet får tittarna även följa med till Carl Fredriks och Petters nya hem, en 1930-talsvilla på hemlig ort som får sig en ordentlig renovering efter parets tycke och smak. Nu meddelar Carl Fredrik dessutom att renoveringen precis blivit färdig, efter att inspelningarna sedan länge varit avslutade. Det är ganska så precis nu färdigrenoverat. Vi har hållit på ganska länge och totalrenoverat hela huset som vi köpte sommaren 2021. Nu står allt klart sommaren 2023, men vi har också kunnat bo där under tiden för renoveringen, säger Carl Fredrik till Nöjeslivet. Hur har ni det där? Vi har det bra. Det är verkligen en underbar plats i en mysig by där det är lite lugnare. Det är som att komma till en mysig variant av morden i Midsommarby, med trevliga grannar. Huset har vi renoverat väldigt varsamt men också lyxigt. Det är en väldigt fin och avkopplande plats, ett vackert hus och med fina inredningar. Ert nya hus är på hemlig ort. Varför? Det är ju med i TV-serien men man får inte se vart det ligger. Det är klart att folk vet var det finns. Det ser man ibland på sociala medier där folk skriver i kommentarerna att de vet vad det är och sen skriver de ut det. Att folk är nyfikna förstår man ju, men det är onödigt, säger Carl Fredrik. Han fortsätter. Ja, men det är en privat villa. Ett stenhus från 1930-talet i en härlig by en bit inåt land. Ni vill kunna vara lite för er själva. Helst så. Men man kan ju samtidigt inte säga något om att folk åker förbi på gatan. Och jag tycker också det är kul om folk tycker det ser vackert ut mot vägen. Det är ju lite för att folk ska se det. Jag tycker det ser väldigt propert och fint ut från utsidan. Hur har det här plötsliga kändisskapet påverkat dig och Petter? Det har absolut påverkat oss i positiv riktning på så sätt att det ju har öppnat otroligt många dörrar för oss. Det har gjort att vi träffat jättemånga härliga människor. Självklart träffade vi många härliga människor även innan och hade vår business och så. Men vårt liv har blivit kryddat. 99% är positivt, säger Carl Fredrik. Han funderar. Sen finns det såklart den där enda procenten med avundsjuka eller gnälliga människor. Jag och Petter blev kända lite över en natt, har blivit två folkkära och älskade profiler i TV och för det är vi jättetacksamma. Men jag kan ibland inte förstå, jag är den där Carl Fredrik. På något sätt är det som att, nej, jag är inte värd den uppmärksamheten. De här människorna, oavsett om de är TV-tittare, kunder i butiken eller bokläsare, blir ju glada och inspirerade. Att få bjuda på inspiration och glädje är väldigt roligt, fint och ger mycket tillbaka. Han förklarar att de även framöver kommer att ha gården Eklaholm som sin bas. Det är ju så att på Eklaholm så bor vi, och sommartid har vi många kollegor som är kvar där också. Det blir nästan som ett enda stort kollektiv, en snäll sekt. Haha, nej då. Men där blir man i alla fall liksom aldrig ledig och får komma bort en stund. Där är man uppe i det, som en livsstil.
Jag tror man behöver miljöombyte och inte känna sig omgiven av en massa jobb hela tiden. Även om vi njuter av vårt liv på Ekelöholm så går man runt och upptäcker allt som behöver göras hela tiden. I vårt nya hus har vi städhjälp varje vecka, som ser till att allt är tipptopp. Det är skönt. Sen kan vi koppla av när vi kommer dit. Då lyssnar vi gärna på musik, läser böcker, kokar marmelad och lagar nyttig eller onyttig mat. Vilka böcker blir det för dig och Petter i sommar? Jag lyssnar gärna på ljudböcker medan jag håller på och pysslar i trädgården. Petter läser gärna böckerna som de är, så att säga. Han gillar Fredrik Backman mycket. Själv skulle jag kunna tänka mig en härlig självbiografi och lära mig mer om andras liv. En som jag läste nyligen var Dolly Partons. Man kan tycka hon bara är en yppig kvinna som är känd för två stora bröst, men hon har skrivit otroligt många fina låtar. Visste du att hon skrivit Whitney Houston's I Will Always Love You till exempel? Hon är en fantastisk artist. Hennes bok tyckte jag var trevlig läsning. Hur har det här plötsliga kändisskapet påverkat dig och Petter? Det har absolut påverkat oss i positiv riktning på så sätt att det ju har öppnat otroligt många dörrar för oss. Det har gjort att vi träffat jättemånga härliga människor. Självklart träffade vi många härliga människor även innan och hade vår business och så. Men vårt liv har blivit kryddat. 99% är positivt, säger Carl Fredrik. Han funderar. Sen finns det såklart den där enda procenten med avundsjuka eller gnälliga människor. Jag och Petter blev kända lite över en natt, har blivit två folkkära och älskade profiler i TV och för det är vi jättetacksamma. Men jag kan ibland inte förstå, jag är den där Carl Fredrik. På något sätt är det som att, nej, jag är inte värd den uppmärksamheten. De här människorna, oavsett om de är TV-tittare, kunder i butiken eller bokläsare, blir ju glada och inspirerade. Att få bjuda på inspiration och glädje är väldigt roligt, fint och ger mycket tillbaka. Han förklarar att de även framöver kommer att ha gården Ekelöholm som sin bas. Det är ju så att på Ekelöholm så bor vi, och sommartid har vi många kollegor som är kvar där också. Det blir nästan som ett enda stort kollektiv, en snäll sekt. Haha, nej då. Men där blir man i alla fall liksom aldrig ledig och får komma bort en stund. Där är man uppe i det, som en livsstil. Jag tror man behöver miljöombyte, och inte känna sig omgiven av en massa jobb hela tiden. Även om vi njuter av vårt liv på Ekelöholm så går man runt och upptäcker allt som behöver göras hela tiden. I vårt nya hus har vi städhjälp varje vecka, som ser till att allt är tipptopp. Det är skönt. Sen kan vi koppla av när vi kommer dit. Då lyssnar vi gärna på musik, läser böcker, kokar marmelad och lagar nyttig eller onyttig mat. Vilka böcker blir det för dig och Petter i sommar? Jag lyssnar gärna på ljudböcker medan jag håller på och pysslar i trädgården. Petter läser gärna böckerna som de är, så att säga. Han gillar Fredrik Backman mycket. Själv skulle jag kunna tänka mig en härlig självbiografi och lära mig mer om andras liv. En som jag läste nyligen var Dolly Partons. Man kan tycka hon bara är en yppig kvinna som är känd för två stora bröst, men hon har skrivit otroligt många fina låtar. Visste du att hon skrivit Whitney Houston's I Will Always Love You till exempel? Hon är en fantastisk artist. Hennes bok tyckte jag